Jag heter Mira Helenius Martinsson och jag arbetar som VD och konstnärlig ledare på Skånes dansteater. Jag har ju alltid beundrat och följt Tero Saarinens arbete sedan tidigt 90-tal, och så fort jag fick erbjudandet av det här jobbet som konstnärlig ledare på Skånes dansteater så kontaktade jag Tero och föreslog ett samarbete på Malmöoperans stora scen i samarbete med Malmö Operaorkester. Han tackade ju ja, vilket var ju lyckligt, och föreslog ett härligt samarbete med ett som sen visade sig att vara ett riktigt finländskt drömteam. Och Tero är ju en härlig person att samarbeta med. Jag beundrar ju honom inte bara på grund av hans karriär som dansare och koreograf, utan också hans kapacitet och kvaliteter som en inspiratör och coach. En av de personerna som han tidigt föreslog att samarbeta med var ju Sebastian Fagerlund, som har ju skrivit musiken, den här trilogin. Det är ju Drifts, Stoneworks och Water Atlas som har aldrig någonsin tidigare spelats som en helhet. Dessa tre verk möter nu Tuomas Norvios elektroniska musik och den musiken som Malmö Operaorkester spelar ju live. Just den här gången tyvärr kan vi ju inte ha orkestern i diket, utan de är ju placerade till ett orkesterrum för att kunna garantera en säker avstånd mellan musikerna. Och det är ju då dirigenten David Björkman som har ju fått den utmanande uppgiften att leda orkestern i det, och jag vet inte vad ska man kalla det för, en exil. Men det är ju live-framträdande som vi hör. Och på scenen då möter vi 19 dansare från Skånes dansteater. Videodesign är ju av konstnärsduon IC98. Ljusdesign är av Minna Tiikainen. Kostymdesign är av Teemu Muurimäki. Och David Scarantino, som har ju arbetat med Tero Saarinen länge som dansare, har ju varit i Malmö och assisterat under hela den här processen. Sara heter jag och jag jobbar som dansare på Skånes dansteater. Personligen var jag väldigt glad när jag hörde att Tero skulle koreografera denna kvällen. Det som utmärker honom för mig är hans frihet och att han jobbar i nuet väldigt mycket. När han väl är i studion, han är verkligen där i nuet. Och är det någonting som presenterar sig så tar han det och jobbar vidare med det. Och sen om han känner att nej, det här det går inte i rätt riktning, då provar vi något annat. Stämningen i studion har varit väldigt fint. Tack vare både Tero och David så känner man sig väldigt omhändertagen och sedd. Och särskilt nu så känns det som att det är en väldigt fin sammansättning och vi får ut mycket av varandra, vi stöttar varandra och vi kan liksom se de olika personligheter och ja, det är väldigt fint att träffa varandra på det sättet också. Jag ser ju Teros verk lite grann som ett träd. De är väldigt genomarbetade och stabila, jag skulle kalla dem för rötter. Och sen finns det ett lövverk, alltså fantastiska detaljer och individuella tolkningar som flaxar och fladdrar i vinden. Men jättetydligt kopplade till den stammen och den tematiken som den här föreställningen också har. Det finns också en kunskapsöverföring tydligt i Teros verk för mig som pågår mellan scen och salong och egentligen också mellan generationerna. En av Teros starka filosofiska trådar är ju att vi representerar ju också all den kunskap som vi bär med oss från våra förfäder. Så det finns också den typen av mycket härlig kunskapsöverföring i transit. Tero föreslog ganska tidigt i processen konstnärer som han har beundrat länge. Sebastian Fagerlund och IC98 är ju några av dem. Båda två tackade ja och vi fick en stark tematik runt hållbarhet till föreställningen. De här animeringarna som vi ser av konstnärsduon IC98 projiceras till en stor scenografisk element på scenen. De har i början varit blyertsritningar som har sedan animerats till de här svartvita, episka, stora
konstverk. Det är ju förresten första gången IC98 samarbetar med en scenkonstproduktion. Deras vanliga miljö kanske är ju mer konstutställningar och museer. Både Sebastian Fagerlund och IC98 hämtar ju inspiration från naturen och till exempel massutrotningen av arter, biodiversitet, människans påverkan på naturen. I verket finns det en stark strävan efter en autentisk närvaro och hur vi människor kan ju påverka vår egen situation. Tematiken är ju som sagt ganska tung kanske i sin natur, men vi strävar i föreställningen också efter att vara väldigt närvarande. Och transit är ju i bästa fall också en påminnelse om det faktum att ifall vi önskar att göra en förändring så måste vi våga sluta göra någonting annat och ge plats till en förnyelse. I mina ögon finns det mycket hopp och framtidstro i transit. Ja, jag hoppas att föreställningen erbjuder då en maffig upplevelse med en skicklig ensemble och en maffig musik, visuell stilsam stimulans som kanske ger en stund för reflektion. Och oftast uppmuntrar jag ju publiken att diskutera om sina upplevelser först efter en liten stund eller till och med efter några dagar. Så att man ju har hunnit själv hitta den röda tråden och de viktigaste beståndsdelarna har ju hunnit uppenbara sig. Så att jag välkomnar er att samtala och diskutera och till och med kontakta oss att prata om er upplevelse. Hjärtligt välkomna till Malmö Opera och samarbetet mellan Skånes dansteater, Tero Saarinen Company och Malmö Opera. Transit.